Du tog bort en mot din bil också en gång alltså. Ja, just det. Det var inte bra heller. Ja, det var kanske inte bra heller. Ja, välkomna till Egrin versus... Nu ringer det här på Edgen. Edgen? Ursäkta. Kanske lite duktig att ha med det samtidigt, så vi tar bort. Ja, hej och välkomna till Egrin versus Nyström. Idag, Ekvall versus Lund Deluxe, kände jag att jag trodde att han skulle säga det. Men, och jag skulle också påpeka att det är därför jag har solbrilla på mig. Det är Deluxe. Det är Deluxe. Precis. Det är också därför jag har bytt plats. Jag har bytt plats. Ja, vi ska faktiskt göra lite reportage idag. Vi ska inte bara sitta här och snacka. Vi ska och kolla på spelarnas hotell. Precis. Under EM, vart de ska bo i Schweiz. Och det ligger på Berra, som är en mycket vacker, har vi hört, från lokalbefolkningen i Schweiz. Att, i Schweiz, som de säger i Schweiz. Ja, så att vi klipper väl in det. Vi lämnar över det till oss själva. Ja, om vi känner så här, ytterbackar egentligen. Alltså, det är klart, vi har ju stor där. Edman, jag saknar Edman. Ja, Edman saknas, det är ingen sak för saken. Vi har ingen riktig vänsterfotad. Nej. Och sen så... Vem, vad heter han? I Grotesco. Henrik Dorsin. Just det, precis. Hans bror, Mikael. Hans bror Mikael skulle ju lätt kunna gå in. Inte han själv dock. Nej, okej. Okay. Men jag känner också att Mikael Nilsson, hä? Denna grek. Vad tycker du? Hur känns det om han skulle bara gå in? Han gör väl sitt jobb, så skulle man kunna tro. Han gör ju alltid för, men han är ingen som sticker ut. Ja, jag kan tänka att folk undrar varför vi står bakom ett hus här nu. Det är för att det kom några vakter förut och sa till oss att vi fick egentligen inte vara här och filma vid hotellet. Så vi försöker då liksom gömma oss lite grann. Då sa han Scheiß Svetsia eller något så här, och då kände vi att... Nu kommer det djur här också. Flyget. Det måste ni också titta att egen hata djur. Det är något som var mycket ogillar. Det är därför det rasslar till i kameran också. Han fick en jättig baxel. Det var en stor kackalacka som inte var flög. Överdrivet. Om jag filmar in här så kanske det syns. Så här kommer de ju bo då. Är det matsalen? Till exempel. Mm. Det är stugan som Lars Roland kommer bo i faktiskt. Det är det. Vi ska försöka smygfilma spelarhotellet kanske. Ja, vi ska prova. Vi ser om vi... Om jag vänder mig precis runt här så kanske ni ser det där. Det stora vita där, emellan det lilla röda och bilen ungefär. Det är ingen bra vinkel, men om vi går lite till, vi ser vitt. Här är ett stort vitt hus där, sen är det bakom träden där. Det är spelarhotellet. Nu smygfilmer jag lite här, lite bruskt. Spelarhotellet lite. Här är jag på målen där. Just det, det är lite roligt. Om vi ska se andra målet här borta, står också i siled. Daniel Anderssons skull, sidledslandet, ska han se att spela match. Faktiskt. Ja, det är för de här borta, längre bort. Och jogga i kapp Egrin, han är het på gröten. Och ikväll ska de dra loft vem utav Mellberg och Ljungberg som ska bo i det där lilla huset, eftersom han den kan inte bo med varann. Så just det, precis. Ja, så blir det ut i spelarhotellet. Mm. Fint. Vackert. Nu ska vi väl... Jag har inte så mycket mer kvar att bjuda på utom den sista lilla grejen som vi har. Vi ska runda av lite. En grej som vi har kommit på som är lite unik för vårt program som vi kallar för... Cannon or Turkey. Precis.
Alltså en grej som är bra och en som är dålig. Först då, vad tycker du är canon? Vad som är canon? Alltså canon är alltså det som är dåligt. Turkey är det som är bra. Okej, men det jag tycker är dåligt, det är att jag har hört att Zlatan inte gillar lasagne. Eller inte lasagne. Nej, det tycker jag är oerhört dåligt. Det är canon. Ja, det tycker jag. Det är på hela din. Ja, min canon är ju lite mer allvarlig kanske, man kan tycka. Det är vänsterbacksbristen faktiskt. Det är min canon. Det tycker jag. Jaha, okej. Du var så seriös, ja. Mm. Det är väl bra att vi är olika människor. Ja, det är kul om någon kan vara rolig. Du kan vara rolig och jag kan vara rolig. Fast jag vet inte om det var så roligt. Det ja. Kan det gå. Turkey. Turkey, det är dåliga. Nej, bra. Det är bra. Turkey är bra. Kalkon är gott. Vad ska vi säga? Det är bra. Kalkon är gott. Jag tycker att det som är bra, om vi ska börja med det då. Eller avsluta med det, som man säger kanske vi. Ja, just det. Eftersom jag tror det. Ja. Då är väl det att jag tycker att EM-arenorna håller ändå hög standard. Tycker jag. Just det, intressant. Min turkey, vad som är bra då, det är att nu är det faktiskt bara inte ens en vecka kvar. Tyckte börja. Nej. Det är min turkey. Eller ja, det är precis en vecka jag skulle vilja lära. Det börjar på lördagen, ja. Det gör det. Att, om en vecka börjar det. Det är precis en vecka kvar. Då sprack min lite där. Min turkey var ju annars att det, nu är det inte ens en vecka kvar. Men det är alltid en vecka kvar. Men jag tycker du räddade det snittet då. Tack för att ni tittade på Edgren versus Nyström. Vi ses väl igen, får vi väl verkligen hoppas. Hej då.